4148 eller 5219 bitenheten till kubikmeter. Ja, då har vi A där, så har vi 3000 kubikdecimeter. Det vet vi att en meter är 10 decimeter. Eller en decimeter är 0,1 meter. Det vill säga vi har 3000 multiplicerar med en decimeter, multiplicerar med en decimeter, så är det en decimeter. Då får vi 3000 multiplicerar med 0,1 meter, multiplicerar med 0,1 meter, multiplicerar med 0,1 meter. 0,1 meter, nej 0,1. Så har vi 3000 dividerat med 3 decimaler där, 1, 2, 3, så har vi 3 kubikmeter. Eller vi har 3000 kubikdecimeter. Då vet vi att 10 decimeter är 1 meter. Multiplicerar med 10 decimeter är 1 meter. Multiplicerar med 10 decimeter är 1 meter. Då har vi 3000 dividerat med 1000. Då får vi 3 kubikmeter. B. Det är en 600 kubikdecimeter. Och det är exakt samma. 650 kubikdecimeter. Samma sak som 650. Multiplicerar med 0,1 meter. Multiplicerar 0,1 meter. Multiplicerar 0,1 meter. Exakt samma som vi gjorde i A. Då blir det 0,65 kubikmeter. Så har vi 650 kubikdecimeter. Då har vi 10 decimeter. Multiplicerar 10 decimeter. Multiplicerar 10 decimeter. Alltså uppe nu då ytterligare en meter. Multiplicerar en meter. Multiplicerar en meter. Då blir ett. Kubik är det. Kubikdecimeter. Så 650 dividerat med 1000 så får vi 0,65 kubikmeter. Så C. 6700 liter. 6700 liter. Det vet vi att en kubikdecimeter är en liter. Så det betyder den här är också 6700 liter. Nej, kubikdecimeter. Skriver liter, exakt samma. Kubikdecimeter. Så har vi 6700 kubikdecimeter. Är lika med 6700 multiplicerat med en decimeter, multiplicerar med en decimeter, multiplicerar med en decimeter. I meterna nu då, så har vi 6700, multiplicerar med 0,1 meter, multiplicerar med 0,1 meter, multiplicerar med 0,1 meter. Så har vi 6,7 kubikmeter. Eller har vi 6700 kubikdecimeter, det vet vi att 10 decimeter är en meter. 10 decimeter är en meter. 10 decimeter är en meter. Så 6700 dividerat med 1000 så har vi 6,7 kubikmeter också.